Hej. Tjena. Vad trevligt. Visst. Ja, det är det med Inge. Nej, jätte. Ja, nu befinner vi oss då ute hos Inge i Korsberga. Han är ju riksbekant numera och en sann entreprenör i alla led. Och en otrolig människa på att hitta idéer och finna lösningarna. Och nu vill jag fråga dig, Inge, vad är det som pågår här just nu? Det är ett nybygge här i Korsberga som ett nytt bostadshus. Och det är nog en 20 år sedan det byggdes ett nytt hus här i Korsberga. Så nu är det framåt i Korsberga. Det är väldigt stor framåtanda, för nu ska det bli en ny affär. Och så ska det bli 6 lägenheter, marklägenheter för äldre. Och då kanske det kommer in 6 nya barnfamiljer i Korsberga öka. Antalet med cirka 24-25 stycken. Ja, det är fantastiskt. Och du har inte tvekat en sekund på att göra den här satsningen, har jag ju förstått. Nej, jag tycker ju att Korsberga är på lite på G nu. Från 2015 till 2020 så har det fötts ungefär 100 barn. Och nu när nästa årskull kan börja i ettan så är det 22 barn i den klassen. Och då blir det att vi bygger till skolan här i Korsberga med 3 nya klassrum, så det är framåt hela tiden. Du sa att det är på G i Korsberga, men Inge, han är ju ständigt på G skulle jag vilja påstå. Stämmer inte det? Jo, det har jag snart varit i 40 år, så det är väl så. Ja. Där bakom ska det bli 6 nya marklägenheter. Jaha, ja. Och du anlitar lokala entreprenörer här för att bygga? Hela tiden är lokala entreprenörer. Men det är lokalproducerat alltihop. Härligt. Det är väldigt viktigt att anlita så att det skapar sysselsättning på orten också. Ja. Och det är du väldigt mån om i alla lägen, har jag förstått. Ja, det måste man vara, för att det är ju så här att får de inte hjälpa mig så kommer inte de till mig och köper någonting annat. Så enkelt är det. Det var väldigt sunt tänkt. Tack. Vi säger så, folk, ja. Jajamän, hej då. Hej.